Nu ska vi svenskar anpassa oss efter islam. Det har tydligen industrin och facket bestämt. Sa de på Riks. Jag tycker att ni ska lyssna på det. Det var bra det. Fruktansvärt är det att vi ska, vi ska anpassa oss efter islam. Så långt har det gått, gott folk. Så nu vet ni var skåpet står någonstans och vad vi ska rätta oss efter, men det kommer jag aldrig att göra. Absolut inte. Jag menar, Då ska de få rulla ut sina bönematter när de ska be till alla. Jo, det kan de göra. Det ska ingen förbjuda dem att göra, men inte. Fackföreningen ska inte komma med sådana där där grejer. Om det är facket som ligger bakom så är det tillsammans med industrin som kräver detta. För att de ska få mera folk till sina lokaler och sina, sin industri. Och de, ska, alltså, de tar lite grann sen. Först är det främst lillfingret, sen tar de hela handen. Så har de gjort hela tiden. För att bestämma över, de bestämmer över svenskarna. Vilket land i världen kan tillåta en sån förfarelse? Jag vet inte något land, än Sverige, som tillåter, vill tillåta sådana här saker. Men jag börjar ju förstå ett och annat. Jag tycker ni ska se upp väldigt noga, ni eh, så kallade sverigedemokrater och, och eh, även för den delen Alternativ för Sverige. Om man, Se upp nu, för att eh, gott folk, för nu är det ju så, som så att Socialdemokraterna, det går ju dåligt för dem. Och de, de här folket har ju sagt det, nykomlingarna eller vad de är för något. De har ju sagt folket att eh, om inte vi får som vi vill så kommer ni aldrig få vår röst. Och det är det det handlar om. Det måste ni förstå. Ni måste förstå detta. Eh, måste få, få in i era huvuden att eh, det är precis vad, vad Socialdemokraterna... De är desperata nu, så de vill bara få, återfå era röster. Eller de vill återfå rösterna från eh, mina folket menar jag. Så är det. Så att eh, för de, de, säger, de är helt igenom desperata och vill få de rösterna som, menar folket, som de fick av folket förut, för de har ju gått ut och sagt att vi kommer aldrig mer någonsin att rösta på er. Och därav så har de fått darrande knäveck. Och det tycker jag är näst intill, eller det är landsförräderi att strunta fullständigt i sitt folk. Precis som vanligt. Precis som det har gällt i den här NATO-frågan så gör ni det, samma, gör Socialdemokraterna samma, samma grej igen. Det är klart att de har ju gått ut och, och, och hört sig för på vilket sätt och de har tänkt igenom det här jävelskapet som de har eh, tänkt igenom nu för att de ska få tillbaka rösterna av menarfolket. Och då kryper de för dem och tillåter och säger, de skriver säkert in det i sina stadgar inom fackföreningen också att självklart så ska folket få, få, få slänga ut sina bönematter och, och få be till ja, ni vet vad. För att annars så, så får vi inga röster ifrån det här menarfolket och då har de blivit väldigt darriga i knävecken de här landsförrädarna som de är. Det är så de ska återfå sin makt. De, vad, gör inte, vad har inte Socialdemokraterna gjort för att åter, återta sin makt? Vad gör de inte? för att De kryper, för, de kryper helst för djävulen själv, om bara, bara de får sitta i maktens boningar. Såna, såna är de. De struntar fullständigt i svenska folket och det har de gjort länge, tillräckligt länge nu. i, Jag vill nästan påstå i 30 års tid. För De har bara tillåtit att eh, nykomlingar får så, precis sin vilja igenom och det är det det handlar om nu. Så nu kommer de säkert att skriva in det i, i stadgarna. För, för det här menar folket att de ska få rätten att veckla ut sin bönematta och vända sig mot ett visst håll för att få... Ja, precis. De får sin vilja igenom helt enkelt. Och det, men hur ska det fungera, som de sa på Riks? Hur ska de, Om det är någon som kör tåg till exempel, ska de, bara, ska de då stanna tåget för att eh, få, få slänga ut sin bönematta och, och vända sig mot ett håll och be sina böner? Det förstår ju vem som helst hur vansinnigt det är. Det går ju bara inte. Och i, i, I trafiken, ska de helt plötsligt när de kör en buss eller taxi eller vad som helst ska de bara stanna taxin och säga så här ursäkta passagerare här, att jag, kan, jag kan inte hjälpa att du har bråttom till banken eller till ditt jobb eller vart du ska någonstans. För att, och, och vad det nu är för någonting. Ska de då bara slänga sig ur bilen och, på sidan och, och fram i bönemattan och eh, tillbe vad de nu tillber, som ni vet? Ni fattar ju själva hur galet det är och hur långt gånget det är. Vi ska inte anpassa oss efter deras religion och heller vad det nu är. Vi ska absolut inte anpassa oss. Det får vara nog med anpassningar för svenska folket nu. Var, var inte rädd. Sätt ner foten. Gör som Tobbe sa i det här programmet. Att visa var skåpet ska stå. Vi ska inte vara rädda. Vi, vi ska säga från i alla sammanhang. Och Det var väldigt kloka ord där att vi skulle säga från på så sätt att det är ingen som ska bestämma över oss. Ingen ska, ingen ska skrämma svenska folket till tystnad. Absolut inte. Och då, De som vill det och ställer krav på oss, häng ut dem bara. Häng ut dem där de hör hemma med namn och allting. Och Politikerna de ska också hängas ut. De som tillåter detta. Varenda politiker som tillåter så här och industri, de som tillhör industrin. Häng ut dem också. Så folk vet vad de är med för förrädare. För det är de. Okej, okay. jag gick igång nu, men jag gick igång med all rätt. Protestera, säg emot. Var inte rädd. Häng ut dem som, som kritiserar er och som vill er ont på alla möjliga sätt. Med namn på alla politiker, alla som hänger ut er ska ni hänga ut tillbaka. Var inte rädd. Okej. Okay. Tack för att ni tittade. Prenumerera är gratis. Tryck på klockan där nere så får ni nya anvisningar. Och är det så att ni vill stötta kanalen så kan ni göra det med Swish till 0739 Hej då. Det säger så. Vi hörs. När ni vill. Om ni vill. Och live ska vi också hålla på med. Och söndagsöppet och allt vad det innebär. Hej då.